14 stycken ekipage bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Och där är bilen släppt fältet i V64:ans fjärde avdelning. Mycket snabb ut direkt till ledningen, 4 Lander's Dream. Här kommer nummer 5 Denkos Nemo Kilab upp på utsidan. Längre ut nummer 7 Super Minga. Galoppar har varit för 6 The Next One. Nummer 5 Denkos Nemo Kilab tar över från 4 Lander's Dream när vi strax går ur den första svängen. Framåt via tredje spår 7 Super Minga som nu har landat först i andra spår. Via tredje spår avancerar också nummer 12 Red Hot Snapper som strax tar positionen först i andra spår snett utvändigt ledande 5 Denkos Nemo Kilab. Vi passerar första 500 på kilometertiden 13,5. Nummer 5 Denkos Nemo Kilab behåller ledningen med 12 Red Hot Snapper på utsidan i rygg på ledaren 4 Lander's Dream. Fram i andra utvändigt nummer 8 Alfons Loss. Vi har som tredje häst i andra spår 3 Morfars Boy. Tredje invändigt för 1 Unique Starline. Sedan fjärde invändigt nu för 7 Super Minga. Fjärde utvändigt. Diskvalificerad nummer 6 The Next One Emil Vulkan. I fjärde utvändigt sitter 10 Caddy Express. Varvet på kilometertiden 17,0. På innerspår som femte tittar vi nummer 2 Play It Diablo. Femte utvändigt 9 Final Jam. Sist invändigt 13 Famna Kjell. Näst sist i andra spår 11 Upptakt. Och allra sist i andra spår nummer 15 Ocean Kronos. Först från kön nummer 9 Final Jam som nu är på gång via tredje. Får med sig 2 i tredje spår 11 Upptakt. Med där bakom också 15 Ocean Kronos som trea i tredje spår. Men där framme leder 5 Denkos Nemo Kilab med 12 Red Hot Snapper på utsidan. 1500 meter på 16,5. I andra utvändigt finns 8 Alfons Loss fortsatt i tredje spår 9 Final Jam. Det är två hästar med en kort lucka till de övriga i ledningen 5 Denkos Nemo Kilab. Har nu längden till utvändiga 12 Red Hot Snapper. Som går ner bakom när vi har 300 meter kvar. Nummer 5, Denkos Nemo Kilab i dryga längdens ledning. Galopp då 12 Red Hot Snapper. Klockan har ringt för nummer 5, Denkos Nemo Kilab som har en klar ledning med mindre än 200 meter till linjen. Där bakom följer 4 Lander's Dream. Det är klart grepp för Johnny Takter och nummer 5, Denkos Nemo Kilab som kommer att vinna V64:ans fjärde avdelning. Resultat, lopp 9, V64, 4, V3, 1, triolopp, Göteborgs skylt, lopp 1, Åby spetränare serie omgång 2. Här segrade nummer 5, Denkos Nemo Kilab och Johnny Takter. 2 blev 4, Lander's Dream, Björn Goop. 3 blev 8, Alfons Loss, Christian Krakiolo. Ordningsföljd 5, 4, 8. Segrande Denkos Nemo Kilab är uppfödd och ägd av Denko HB Kollered, tränad av Katarina Denberger och körd av Johnny Takter.
Välsa kretsen kring Denkos Nemo Kila. Välkomna fram till vinnarcirkeln. Det ska förrättas prisutdelning. Prisutdelare från Göteborgs skylt är Lotta och Daniel. Varsågoda. Gratulerar. Tack så. Vad sa stall Denko om hästen inför loppet? Nej, inget speciellt faktiskt. Jag bara värmt hästen och sen var det... Vad fick du för intryck av honom? Ja, bra häst. Bra stark. Sprang och vinglade lite, men han var bra styrka igen. Rejäl häst. Hur verkar det? Ja, vad borde jag tänka på? Är det något speciellt tycker du? Nej, jag tycker inte det. Han gjorde ett bra lopp. Det var finast. Avslutade fint och bra inställning. Så det är inte mycket med att tillägga. Han står bra in i loppen säkert. Vad tänker vi på Maven på lördag? Ja, det är en annan intressant fråga. Men det ska vi ta på lördag. Är det inte lite roligt att träna lite grejer och ändå vara med på ett annat sätt än bara vara kusk? Jo, delvis. Men tränarna får ta ett tufft jobb. Jag vet hur det är att vara tränare och... har man inte laddat i stallet och det går motgångar så är det nog lite tuffare att träna idag. Så att, det är verkligen till att man är väldigt, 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 väldigt engagerad och intresserad och för att träna idag. Vi säger så. Grattis! Tack så. Jonny, tack. Det är de fina orden efter att ha vunnit Göteborg skyltloppet. OBB till den här serien omgång två med stall Denkos. Denkos Nemo Kila. Segrefering lopp 9 V64-4, V3 triolopp Göteborgs skylt loppet OBS B-trans serie omgång 2. Här kommer vinnaren nummer 5 Denkos Nemo Kila, tränad av Katarina Denberger, körd av Jonny Takter.